det vara självklart att alla barn ska ha rätten att växa upp med sin familj. Det står i FNs barnkonvention. Trots det byggdes dag nya barnboenden. Det beror på. Snålhet från politikernas sida. Men det är ett väldigt kortsiktigt sätt att resonera. Så kan man inte, man kan inte förhålla sig till medborgare på det sättet. Nej. Utan det kommer att slå tillbaka mot oss alla om barnboenden, som egentligen inte är någonting annat då än barnhem. Ja. Om de får fortsätta att existera. Det bör, ett land så rikt som Sverige bör ha råd att ha alla sina barn i sina familjer eller i ett hem i alla fall. Jag tror att det beror på att politikerna tycker att det blir för dyrt. Att det hänger på att man gör någon slags beräkning av vilka man kan spara in på utan att det blir så mycket bråk. Jag tror att de kanske tror att de som har personlig assistans, de kommer inte att göra så mycket väsen av sig. Där hoppas jag verkligen, och jag tror att de har fel. Jag kan passa på att säga här att det har verkligen varit inspirerande se om er verksamhet här, men samtidigt så känns det väldigt sorgligt att tänka på de här barnen i min bok som jag skriver om, som levde på 30- och 40-talet, som aldrig, att de aldrig fick ta studenten eller gå på slottet eller åka finlandsbåt eller dyka i Egypten. Och det vore verkligen en skam för Sverige om man genom att spara, att politikerna vill spara pengar, skulle komma tillbaks till den tiden när barn med intellektuella funktionsnedsättningar låstes in på institutioner istället för att få leva ett riktigt liv som ni lever idag. Thank you.